Emma Niklasson går programmet i Karlstad. Career Booster är för mig en chans att snabbt lära mig saker som jag kommer att ha väldigt stor nytta av som konsult. Gud, det var ju svårt. Jag har lärt mig på Career Booster har jag lärt mig väldigt mycket om Microsofts produkter på Azure. Energin och allt runt omkring som finns på Society och vad det är för företag och hur det fungerar här. Liksom. Ja, jag tycker min rekommendation är att göra det om du funderar på det, för det är väldigt roligt också. Och man får ju snabbt lära sig saker och man liksom, istället för att hålla på och lära sig under flera år, så får man liksom, grejer man kan behöva få nytta av på en gång.